Måste vara Monstera Carstenianum. Oj, oj, oj. Oj, den var fin. Monstera, oj. Carstenianum. Oj. Så. Lite näringspinnar. Philodendron Hastatum Silver Queen. Och den trodde jag skulle vara en annan. Jag har ju en silversvärd. Men detta är en Silver Queen. Oj, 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 vad stor den var. Inte undra på att paketet var så stort. Oj, det var det värsta, vilken stor växt. Jag måste nog ta fram min sprayflaska här som så att i händelse av att det är någon fripassagerare med. Silver Queen. Och den ser precis ut som silversvärd. Men det ska ju vara någon form av annan form. Borde det vara, trodde jag. Så. Det var den. Och nu ställa tillbaka sig in i lådan. Jag har precis kommit hem från mitt jobb så jag är ganska så trött. Så jag jobbar natt. Och det här ska vara... Nu vet jag inte vad det här är för växt. Detta har jag ingen aning om. Nej, men är det den här? Åh, Cuprea Red Secret. Nej, men hjälp, vad fin. Oj, hur den såg ut. Den var väl inte så fin. Cuprea Red Secret. Okej. Draja på den lite. Ja, det var den. Och den här sista, det ska ju vara då Philodendron Moonlight. Det är ju den här som jag, Prince of Orange. Så har jag den trion där. Sätta i botten så jag får skära loss dem från kartongen. Och den här är ju jättestor. Inte undra på att kartongen var så stor. Jag visste inte att växterna var så här stora. Oj. Jag kan ta saxen och klippa. Oj, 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 där kommer lite jord på den. Den är ju, den liknar ju Philodendron Prince of Orange, fast det här är Philodendron Moonlight. Oj, vad kul, för nu har jag trion där då. Det var ju jätteroligt. Så, åh vad fin den var. Den var ju suverän. Och det nya bladet är så fint, och så duschar jag av dem lite grann. Så får jag bort det här jorden. Och så håller det på att komma ett nytt blad där. Ja, den var ju verkligen fin. Stor och fin. Enormt stor och fin. Det var alltihopa. Så skickade jag efter pimpsten.
här vet jag inte vad det är för något. Varför jag har fått den. Kanske skulle ligga och skydda för att inte pimpstenen skulle... Pimpsten för dig som vill skapa din egen jord. Jag blandar det i jorden. Det ska vara jordförbättringsmaterial så det blir luftigt. Så det var de alla. Den här hade jag glömt bort att jag hade beställt faktiskt. Cuprea Red Secret. Men den är ju verkligen fin. Jag har en sån men jag ville ha en till. Det bör vara två men det är bara en stam här nere. Ja, det var ju kul. Den var väl inte så fin men jag hittar inte att de har tagit betalt för den så jag vet inte om det. Det är så. Men nu stänger jag ner för jag har en kartong till jag ska öppna här.